Nu tror jag vet vad skillnaden är mellan att den ena sidan symbolisera och personifiera utifrån enbart historia och den andra sidan att personifiera, symbolisera i relation till individ och politik. Och att ha möjlighet att välja antingen rätt medicin eller ekonomi i relation till en typ av utveckling, försäljning och sådana. Kontroll över ämne, något för utvärdering av bildning och någon psykologisk kunskap förmodligen. Och det är förmodligen att det inte finns risk för, egentligen finns risk för bedrägeri av någon form. Det kommer jag framförallt på när jag förstod att man i en viss situation för att inte kränka eller störa någons integritet måste betona utsikt. Det är inte jag som utreder bildningen. Det skulle man kunna säga. Betonar utveckling. Erkänner. Har inte testat så behovet av test. Just det, det är inte jag som kontrollerar ämnet. Vad jag sa. Jo, någon typ av omskrivning eller översättning av mig. Så, det är inte jag som väljer antingen rätt medicin eller ekonomi. Det är jag som symboliserar personifierar i relation. Och kul. Men förmodligen bara utifrån historien. Och låter sakligheten, ämnet, området och nivåerna. Framför allt förstås utifrån etiska förklaringar, individen, skydd av intresse, rätt, investeringar, identitet och tillämpning, men också nödvändighet och tillräcklig vakning. Det kan jag med utan problem hävda nu. Eftersom jag upplever att det finns risk för en oekonomisk strategi, planering, innehåll och utveckling och tillämpning och användning och att man faktiskt kanske låter det vara så inom olika typer av utbildningar att man utgår ifrån en allmän eller övergripande
eller ursprunglig objektivism. Men också förlitar sig på en relativism. Och framförallt betonar rationalism. Jättepressigt, men det kanske är jag i själva verket. Det tänkte jag framförallt på när jag förstod att empiricismen, realismen och induktivismen givetvis är självklara inom ja, all typ av vetenskap eller kunskaplig produktion. Det är därför man måste tala om, både tala om försvar, övergång, realitet, realism och underhållning, men också säkerhetschans och utvecklingsarbete, men kanske framför allt ja, politik, psykologisk förförståelse och en didaktik eller pedagogisk metod som faktiskt utgår både ifrån läraren och ja, de som blir undervisade. Ja, jag försöker förbereda mig nu. Det är viktigt, du vet, alla vet, du vet med förberedelse. För eventuella oförutsedda händelser. Du vet. Det är inte en förberedelse. Jag tror att det här kan kallas civilrätt. Vad vet jag. Jag ska se vad civilrätt. Ja. Eller det kanske är så att man faktiskt bokstavligt tar hänsyn till civilrätten. Man är egentligen kunskapsteoretisk realist och teologisk ja, teologisk student. Så man utgår framförallt ifrån civilrätten i sitt i sin undervisning. Det är därför jag är så tacksam för mig att läsa antingen litteraturvetenskap, men också pedagogik. Konfrontera, ställa krav jag inte kan ställa. Men framförallt ha jätteroligt. Civilrätt. Det här är för alla. Alla gläder sig med civilrätt. Och efter det, eventuellt spekulation, behov och relativism. Men framförallt individualism, tro och konst. Civilrätt. Jag tror att jag läser en juridisk grundkurs, men det har jag faktiskt inte gjort. Det var jätteroligt. Civilrätt. Realism. Naturlig
empirism. Underhållande. Underhållande. Underhållande rationalism, men också relativism. Nej, relativ inriktning. Relativ induktivism. Hur roligt är det? Civilrätt. Teologisk. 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 Reell. Politisk. Skepticism. Reell politisk skepticism. Men framförallt irrationell idealist. Och till slut nyttig, underhållande, viktig i övrigt, produktion. Internationellt samarbete som baseras på depression. Och en tro som framförallt är baserad på immanent realist, transcendental, immanent realist. Ja, det var det jag tänkte säga. Det är jätteroligt. Men ni kanske kan få användning för det i civilrätt. Ni kan betrakta det som en rättslig primitivism.
rättslig primitivism, en spansk imagi Det blev inte jätteroligt, kom jag på. Fan, hamnade där. En nationell en nationell spiritualism. Men nationell spiritualism hamnar här. Woo! Civilrätt. Alla klarar sig. Civilrätt. Nationell spiritism.